Aiden Scouting Network, video scouting and football highlights specialist. Marken lite väl mycket Mihajev. Haft två fina skott in till, men fick inte iväg ett tredje ordentligt. Mumbungo då. Scouting Network, video scouting and football highlights specialist. Mbongo skjuter och fixar en hörna. Styrde sig lite grann där på Marco. Stefan Edqvist orkar in i straffområdet. Jag får egentligen kolla på Mongo. Halka lite. Ja, sätta lepa idé. Bra. Scouting Network.